Hej! Vad heter du? Sofia Bergström. Vad tänker du sjunga för oss idag? Rihanna's Day. Okej, varsågod Sofia. All alone it was a fever. I caused where I had a believer. I threw my hands in the air and said, show me something. He said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now you know. Sofia, hur gammal är du? 17. Du har sjungit i kör, säger du? Mm. Ja, jag tror du ska stanna i kören. Jag tror att Alexander sa allting, så att tack för att du sökte. Tack. Tack själv.